Mikael Frimodig, instruktör på Gremo. Vad är den stora skillnaden att köra den här jämfört med en vanlig skördare? En av de stora skillnaderna är ju helt klart att du inte har någon känsla av vad som händer i maskinen. Du har inga vibrationer, ingen känsla, utan man får använda mera synintryck över vad det är som händer och vad man gör för någonting. Men är det liksom en nackdel att man inte har med sig det sinnet? Nej, helt klart ska man inte se det som någon nackdel, även om man kan kanske tycka att det är positivt att känna vad det är som händer. Men man lär ju sig ganska snart att hantera maskinen bara med synen så. För det är ju ändå ganska positivt att slippa grejen att ruska med i det här. Att nu sitter vi i en maskin som står på tomgång och jag menar, här är det lugnt och skönt. Utan det är bättre att titta på den här som ruskar och grejer. Och det är ju inga problem att lära sig med tiden, men så arbetsmiljömässigt så är det en stor vinst. Helt klart, det är toppen att sitta på det här viset och köra. Och det vet nog alla som kör en maskin själv att det är en ruskig miljö att sitta i det här, så att har du fått upp någon fart nu på avverkningen då? Nej, jag har ju kört ganska lite, utan som sagt, vi har utvecklat en hel del och vi har testat väldigt mycket då. Så att får man sitta en vecka eller två här och köra, så då får vi nog upp farten ganska bra. Är det några speciella säkerhetsaspekter man ska tänka på här? Jämfört med vanliga avverkningar? Väldigt mycket så är det ju, vad ska jag säga, väldigt lika som en vanlig skördare. Just det här att kunna mata eller ja, köra en stock mot sig själv, det kan man göra i vanlig skördare också. Så att jag måste nog säga att det är ganska likvärdiga faror även med den här. Vad kan man säga om hanteringen? Du sitter med två joysticks här nu. Jag har då som sagt då en uppsättning som egentligen motsvarar en skördares uppsättning. Vad jag gör är att jag väljer tre olika lägen. Just nu har vi ett skördarläge där jag kör Bestens kran och aggregat då, som en helt vanlig skördare. Sen kan jag då välja att slå över då till ett Bestenläge som är ett transportläge där jag kör maskinen framåt och bakåt och kan levelera den lutningsmässigt då. Sen har jag då ett tredje läge där jag kör min egen maskin. Då har vi en helt vanlig skotare i det här läget som jag kan åka ut i avlägget och lasta av med då. Sen har du ett speciellt flak också. Ja, det är ju ett flak då som jag kan vrida för att jag ska kunna få plats med virket. Eller kunna lasta från sidan då. Och sen kan jag även då levelera det också så att vi får det i våg här. Så att det här med styrningen på flaket, hur underlättar det jobbet? Utan den styrningen så kan vi inte göra någonting. Vi måste ju ha det snurrande för att kunna lasta från sidan. En from skogsteknisk chef på Södra. Varför är ni först med Besten? Ja, vi tycker att det är viktigt att jobba med utveckling och även om vi har ett bra system idag så måste vi se framåt och på olika sätt utveckla vår avverkning. Vad tänker ni om Besten inför framtiden? Ja, alltså de här försöken som skogforskare har gjort med Besten, de studier som är gjorda visar ju på att den är väldigt lovande, både vad gäller avverkningskostnader, miljö, virkestillredning. Och därför så vill vi pröva det här i praktisk drift. Jag tänker gentemot era medlemmar, hur funderar ni där? Ja, det är viktigt att vi alltid kan erbjuda en konkurrenskraftig avverkningstjänst, både vad gäller kostnader och kvalitet. Och det här är ju ett sätt att se om vi kan komma vidare.
ur ekonomisk synvinkel, vad tänker du om den här typen av avverkningsmetoden för framtiden? Ja, alltså det är ju ett första steg mot ett helt nytt koncept, och framtidens maskiner kommer säkert inte se ut precis så här, men vi tar ändå ett ordentligt steg framåt i effektivisering genom att vi jobbar med den här direktlastningen. Isabel Bergqvist, skogsteknisk forskare på Skogforsk. Är det här vi kommer få se i framtiden i skogen? Ja, vi vet inte om framtiden kommer se ut exakt så här, men direktlastningssystemen överlag som både drivare och bestensystem är väldigt lovande, både i teori och praktiska studier. Nu om vi tittar på besten, i vilken typ av bestånd lämpar sig den bäst? Ja, bestensystemet ligger ju i bestånden lite mitt emellan drivarsystemet och skördare-skota-systemet. Det är lite grövre skog och medellånga transportavstånd. Vad finns det för gränser för den här då? När passar det inte? Ja, det passar inte i riktigt klen skog, och väldigt, väldigt korta transportavstånd skulle också kunna vara en begränsning, i och med att då fyller man upp... Då går kurinernas transportarbete och lossning mycket snabbare, och får kurinerna stå och vänta för länge, så blir systemet ett för dyrt system. Men man skulle kunna tänka sig att under den tiden kan man genomföra sortering av virke och så vidare på avlägg, vilket gör att man får i stort sett en gratis sortering, så på det sättet kan man finansiera systemet i alla fall. Ja, det finns frågor från folk omkring just om man har många sortiment. Hur löser man det med det här systemet? Jo, man skulle kunna ha en grovsortering på lasset, men inte lägga för mycket sortering på lasset, för att det tar för lång tid, utan aggregatet ska rulla så snabbt som möjligt och prestationen ska så hög som möjligt på bestensystemet. Men har du korta transportavstånd, vilket är fallet här nere i södra Sverige, så kan du lägga tiden som kuriren har över på att man sorterar på avlägg istället, och då får du i stort sett en gratis sortering. Om man blickar framåt 20 år, hur ser det ut i skogen då? Ja, det är svårt att säga, men jag tror ju att åtminstone om 5-10 år så kommer vi ha mycket, mycket fler direktlastningssystem. Om 20 år så är det otroligt svårt att säga. Men... Försvinner förarna från skogen? Nej, jag tror inte att förarna helt kommer försvinna från skogen, men delvis kanske i sådana här system till exempel. Man har bara förare i vissa system. Man kan ju tänka sig att man vänder på det, att ha föraren i skördaren istället och sen ha autonoma skyttlar som hämtar och lämnar virket.